vi tillbaks. Och jag stängdes av. Jag får hundra råkar stänga av. Jag råkar stänga av. Råka, språka. Vi har lagt in den här. Vi la in den där. Ja. Nu. Vad var det? Nej. Alltså. Kolla, min håller på att gå av här. Den är jättemycket. Det är min. Åh, kallt. Min håller på att åka av. Inte min. För att den är jättevinglig. Kolla hur rak och kolla hur den ser ut. Kolla på en. Kolla skillnaden på min och hans. Min är helt rak. Men, alltså jag har ju ätit den här förut. Och den här är ju så himla god. Mm. Och faktiskt... Jag ger den här en tia. Du tror att du kommer ge den en tia? Nej, jag ger den här en tia. Du vet ju inte varför du har ätit upp den. Ska jag ta upp hela i videon? Mm. Vänta lite stund. Ja, vi ska försöka och äta den här snabbare. Vänta, jag ska försöka. Nu är min snart slut. Ja. Ah. Men ew. Det där vill ni inte se. Kolla. Vänta. Det är kola här. Mm, ja, inte sant. Snyggt. Vi hostar dig för dig. Mm. Speciellt hon. Speciellt hon. Så. Nu ska jag äta min gamla gumma. Hallå. Här videon blir helt knäpp. Shamutralala. Adinidong. Tja. Shamutralala. Adinidong. Nada video me. Alltså vi ses i kväll. Hostmänniskan. Kolla nu. Varför är den var 4 minuter? Vad har du gått? Jag tar som en tralala. Oj. Ni är snart slut. Jag vet. Du kan bara spela in i 13 minuter va? 14. 14 minuter. Mm.
där är bara att kolla. Oh, vad ska min tralala? Oh, att din din dag. Se. Har man sett det här nu? Nej. Men det har bara gått 5 minuter. Men vi ska ta upp den här. Vi har typ 9 minuter kvar. 10. Nej, 4. Inte 4 minuter. 9 minuter har vi bara kvar. Oj, 6. 8 minuter. 9 minuter kvar. Att inte peka så. Nej. Nu så. Är min snart slut? Vi sex oss, vi kanske är äckliga. Oh, shit. Kolla, det är choklad här inne. Oh, jäklar, ting. Jag tror att det var cola. Kolla hur mycket cola jag har. Det är choklad. Oj! Det är choklad ända upp hit. Ding ding dong. Ja, snart har vi ätit upp. Ja, snart ätit upp. Jag med. Nej. Ja, bup. Ja, ding ding dong. Jag vet inte. Vadå? Jag fick ju den. Vi fick inte ut den. Ding ding dong. Da. Ser som jag, da. Ser som jag bajs på mina tänder. Läppstift! Jag har läppstift! Hon tappar hela chokladen. Läppstift. Okej. Oh. Alltså, kan du fixa lite på lite plats? Ding ding dong. Ja, ding. Tintin. Ja, ding, ding. Men du tar ju alldeles. Kolla. Åh, ding, ding, dong. Visst är hon och jag lika? Och kolla mina tänder. Kolla mina. Du
ta all plats. Så, kolla. Om man gör så här. Så här. Ursäkta mig för ting till. Kolla. Elsa! Jag tappade en choklad på mattan också. Alltså sån trallala. Vad fyllt det? Vad fint det är, Tintin. Tackar. Ding ding dong. Och det har gått 11 minuter! Ding ding dong. Åh jävlar! Åh fan, vad fin det blev. Ding ding dong. Jag är snygg och du är ful. Men, alltså ska vi betygsätta glassen eller? Nu betygsätter vi glassen. Ja. Vad får du för poäng? Jag ger den. Jag ger den en 10. En 10. Och vad ger du den? 10 alltså. Ooh, att fest min tralala. Ooh, att ding ding dong. Yay. Där ska vara. Tintin, du förstör det. Vadå? Jag gjorde det inte. Fula. Okej. Okay. Oh, jag är så här. Tintin betygsätter den verkligen tiden. Men. 10 är den. Vad är du den? 10 sa jag. Okej då. Hej då! Syns i nästa video. Puss, puss. Hon bara.